Okej, jag är tillbaka när vi dricker skumpa. Vi har alla djuren här. Vi ser bara, skulle vi bygga färdigt på det golvet och något trä. Ska jag bara köra så här igen med urbängas på, men då får vi hugga upp så här. Jag vet inte, ska vi skapa en spade kanske? Fast det stopp jag behöver. Nej, men det är för tusan bara att göra pinnar. Där. Du hade sten. Jag hade faktiskt sten. Nu är en stenyxa. Jag borde räcka, oj. Lena, du får inte vara här nu. Yxa. Är jag yxa? Kan vi lägga bort sten? Kan vi lägga bort pinnar? Bra att ha. Birchwood planks. Funkar inte med sådana, men Lena... Ja, det var bra att låta upp. Du kan ta hand upp det här också. Nej, men Ricky, nej. Gå inte ner nu, jag är på bygger. Ricky, Lena, kan ni ta er upp? Ta er upp genast. Ricky, kom nu. Bra, Lena vet vad man ska göra. Upp med dig då. Ska bli tvungen att... Så. Bra. Jättebra. Mina björkar har växt upp här. Oj, där borta har vi lite hästar. Vänta. Vi skaffar ett äpple här. Nu är elefanten, den skadar inte oss. Vi tog inte skada den först heller. I kalkon. Det är pantrar där uppe. Herregud, jag har ingen sadel. Mitt fot... Du tar med dig. Du får heta... Hästen... Åh gud. Hon drar man på en häst. Meja. Nu måste jag gå in i game modet för att skapa en sadel, men inte... Nej, mode 1. Sadel, tack. Till mig, ja. Så, då mig, ja. Eller ja, vi har en häst. Så, en massa strutsar. Åh, vad du kan hoppa högt. Spegla upp på taket, tror jag. Oj, det kan vi... What? Bad famous glitched. Okej. Okay. Okay, ingen annanstans som står på så vi ställer in på taket. Men nu ska vi alltså ha... Mina lite mer sten, för det behöver vi. Ska vi skaffa en träyxa? Behöver vi också. Kol behöver vi också. Nästa avsnitt kanske vi ska gå och utforska en grotta. Vi får bli på tisdag för imorgon, då är det för Rickard, ja. En till get. Men inte Lena. Ja, men ät inte upp min kål! Det är en getjävel. Nu ska jag bara gå och hugga lite med träd. Björkträd. Går vi in en distemänniska. Åh! Oh! Vill jag ha mig fredlig.
Så jag kan inte typ bara hugga sten och kol när det är en getjävel där. Jag förstår ju typ allt. Här ska vi sätta mig för. Kom allt. Nu tog den slut, så nu ska vi bara tillbaka. Och gud, jag tänkte att det var ens, då hade jag blivit skiträdd. Så nu kan vi liksom ha lite mer trä och sten. En vitiger. Se, nej, Meja har gått ner. Aj. Hur ser man ens en elefant? Jo, vi har liksom... Jag borde bygga ett hus till mig, ja. Borde vi fast det gör vi inte nu. Sexy två stycken spruce wood planks. Och 9 sten. Ett kopp med en saket. Nu skapar saket. Nu gör man saket med den. Det var grymt. Jag hittade ett sätt nu, så nu ska vi bara... Nej, ni får följa med. Stanna inne. Ska vi då ha Meja? Meja! Du här! Där borta är du. Det var jag. Vi kan ju rida på dig. Men så vad går jag åt fel och så? Upp! Oj! Oj. Så nu kanske det här, ja, hon är lite skadad, men ett äpple kanske hjälper. Men vi får se i nästa avsnitt om, jo, ska jag nog utforska en grotta. Så vi ses då. Hej då!